Malmö FFs senaste nyförvärv, 23-årige finske mittbacken Markus Halsti, börjar bli varm i kläderna. Men han får vänta med sin debut i MFF. I årets första bortamatch mot Djurgården får han sitta på bänken. Det har faktiskt bara gått 6 dagar efter blixtrekryteringen. Och nu undrar vi förstås, har han hunnit lära sig namnen på sina nya lagkamrater? I have to admit that I was in the website also a little bit checking the names and but of course it's not like 100% still that I'm learning to know them. Vad vet han då om sitt nya lag? Of course I know that there are a lot of players who have went from Malmö FF till to Europe, of course the bigger leagues, and of course I spoke with Jonathan Johansson before I made the decision to come here, and but you can say that not much. Welcome to Malmö. Yeah, tack så mycket. MFFs tränare Roland Nilsson har stora förhoppningar på Markus Halsti. Det är en klok och samtidigt företagsam mittback, gillar att vara med och styra, så att det är bara nyförvärv. Men han kommer inte få spela imorgon? Han kommer inte få spela imorgon, han måste få lära sig hur vi spelar.